har hänt min vän? Jag väntar dig än, jag väntar dig än. Vem ska vandra längs din morgon? Vem ska vandra längs din dag? I varje fråga finns ett svar. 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 När kommer min vän? När kommer min vän? Vad händer väl sen? Vad händer väl sen? Du upptäcker en dag. I varje fråga finns ett svar. I varje fråga finns ett aldrig några svar. Tills du upptäcker en dag. I varje fråga finns ett svar. I varje fråga finns ett svar. Kan vi sluta samtidigt? Visst. We travel all around the world to get a piece of the action. Like to be around to have some fun.